för det är det här jag tänkte. Jag skulle vilja sjunga en Luis Miguel-låt. Ja! Yeah! Mm. Inte riktigt. Alltså jag kan ju inte spanska, men, nej, men det är kul. Jag älskar den här låten. Ja. Jag tror du. Och det är din pappa som också lyssnar på honom. Så fort pappa hämtade mig från flygplatsen i Palma när jag var liten. Mm. Då hoppade jag in i bilen, han drog ner cabben. Vi åkte på motvägen, det var palmer. Och sen blästade vi Luis Miguel. Oh my God. Så att det är liksom, för mig Luis Miguel, det är barndom. Och lite så tror jag det är för dig med. Alltså fetaste barndomen, drog ner cabben, hämtade flygplatsen. Hämtade mig limousinen, vi poppar champagnen. Det är min mammas största idol. Det är sant? Ja, alltså, men okej, okay. Men skulle du vilja testa sjunga? För du kan ju antagligen sjunga. Kör! Det är det enda jag vill höra. Okej, okay. Men vi testar. Perfecto. Alltså såhär. Wow! Det är så mycket barndom där. Okej. Tu, la misma siempre tu. Amistad, ternura, que sé yo. Sobre ha sido tú la historia de un amor que no fue nada. Tú, mi eternamente tú, un hotel, tu cuerpo y un adiós. Tú, mi oculta amiga tú, un golpe de pasión, amor de madrugada. No existe un lazo entre tú y yo. Nada de amores, nada de nada. Tú, la misma de ayer, la incondicional. Tack så mycket, detsamma. Shit, mina händer skakar alltså, jag svär. Nej, ja, det är bara mamma i det här. Och jag tänker bara på pappa. Alltså, det är så fint. Det är så jävla fint. Det är jättefint alltså. Ja.